För 20 år sedan när jag precis hade blivit antagen till seniorlandslaget i brottning så kände jag att det var någonting som inte riktigt stämde med min kropp. Jag gjorde tester tillsammans med näringsforskaren Magnus Nylander och det visade sig att jag hade näringsbrister. Framförallt hade jag mycket problem med magen. Och för att förbättra näringsupptaget fick jag rådet att börja äta probiotika, det vill säga en typ av mjölksyrabakterier. Här finns det en djungel av alternativ, så det är viktigt att välja ett som är väl beprövat och som det finns studier på. BioGaia Protectis innehåller en av världens mest studerade mjölksyrabakterier. Därför kändes det som det självklara valet. Sen jag började äta BioGaia med D-vitamin upplever jag att jag blivit mer stabil i magen, att jag tar upp näringen bättre och att jag är mindre känslig för infektioner. En varierad kost och en hälsosam livsstil är såklart allra viktigast. Men sättet vi lever på nu för tiden gör att det kanske inte riktigt räcker. Man kan därför behöva stärka upp med tillskott av probiotika. För mig är det självklart att regelbundet äta BioGaia Protectis. Det har jag gjort i över 20 år nu. Det har faktiskt blivit en frukostrutin för hela familjen.